välkommen fram Thomas. Och hjärtligt välkommen Hudik. Tack så mycket. Jättekul att få chansen att komma till Hudik nu när våren verkar vara på väg. Lite kyla i luften fortfarande, men solskenet börjar värma. Och det betyder ju att vi är definitivt på väg mot vår och försommar någon gång här framöver. Samtidigt är det ingen tvekan om att det börjar blåsa lite kyligare vindar runt omkring i världen. Vi ser en ekonomi i USA och många andra håll som börjar darra och komma riktigt i gungning. Och det påverkar också Sverige. Jag är bekymrad över att vi har en regering som inte gör rätt saker i ett läge när ekonomin nu börjar mattas av. Vi ser varsel komma på flera olika håll i det här länet och i länen omkring. Och en industri som får tuffare att klara exportmarknaderna. Och då kommer vi till den där grundläggande frågan. Vad är det som bygger ett land starkt och modernt och framtidsinriktat? Är det genom att öka klyftorna i samhället? Är det genom att öka orättvisorna? Är det genom att säga till dem som har det sämst ställt i ett samhälle att ni måste få det ännu sämre, annars så ligger ni bara på latsidan? Samtidigt som man vänder sig till dem som har det allra bäst och de största förmögenheterna och säger: ni måste få en rejäl skattesänkning, annars så gör inte ni ert bästa. Det är den politiken som nu regerar Sverige. Och det tror jag inte är rätt väg framåt. Sverige behöver ju framtidsinvesteringar. Och investeringar i rättvisa och solidaritet. Det är det som driver utvecklingen framåt. Ta vad som nu händer på arbetsmarknaden. De här goda åren som var 2006, vårt sista år i regeringen förra mandatperioden. Mycket stark utveckling på arbetsmarknaden. Den högkonjunkturen blåste in också över förra året, 2007. Men när nu regeringen redovisar sina senaste beräkningar så visar det att sysselsättningen stannar av nästa år och arbetslösheten börjar öka igen. Så framgångsrik var alltså den politiken som gick ut på att riktigt klämma åt de sjuka och de arbetslösa, för det skulle vara enda vägen att komma framåt. Riktigt rejält försämrade villkor, det skulle vara en modern politik för framtiden. Men så kan det ju inte vara. Sverige kan ju inte konkurrera med Kina och Indien och Sydafrika genom att försämra förutsättningarna på hemmaplan. Vi måste ju använda våra resurser till att investera i utbildning, i allt ifrån förskolan, upp genom grundskolan, gymnasiet och högskoleutbildning, så att vi klarar att konkurrera på ett starkt och framgångsrikt sätt. Se vad som har hänt. De som stod längst utanför arbetsmarknaden när högkonjunkturen började, de står fortfarande kvar längst bort ifrån arbetsmarknaden. För man har inte fått några investeringar i yrkesutbildning, i den typen av utbildning som har gjort att de kunnat ta de nya jobben. Utan där har man skurit ner radikalt. Och det är klart man har gjort det, för man har använt pengarna istället till att avskaffa förmögenhetsskatten. Som betalas av de förmögna i samhället. Som nu kanske har fått några 100 000 kronor i skattesänkning. Och plussat på det med att fastighetsskatten har förändrats. Så den som har en villa som är värd 10 miljoner har fått kanske 70 000 kronor i skattesänkning. Och betalar nu samma skatt som ett vanlig radhusägare någonstans i landet. Är det en rimlig politik? Jag menar att vi behöver en politik som arbetar för att minska klyftorna, öka rättvisan och som investerar i framtiden. Och vi säger bestämt nej till den politik som river isär landet och ökar klyftorna. Och där hoppas jag att Hudiksvallsborna är med i ett sådant budskap till regeringen, eller hur?